från ett annat land. I ditt inre har du längtat efter den som du har längtat efter friheten. Idag kan friheten bli din. Ja, jag har en hälsning till dig från en högre destination. Frukta inte, du är älskad min vän. Som du har längtat efter kärleken, idag kan kärleken bli din. Jag vill ge dig en hälsning från levande Gud. Sluta tvivla och tro min vän. Tro min vän, när människor vittnar om Gud, och de är så många över hela vår jord. Tror du verkligen att det är en suggestion? Om du beder får du svar. Ja, jag har ett budskap till dig. Det handlar om liv och död. Men den som tror skall aldrig någonsin dö. Den som tror på Jesus skall leva. Idag kan himmelen bli din. Jag vill Jesus.